Det där var mitt påskgodis. Gav jag dig tillstånd att äta mitt påskgodis? Nej, det gjorde jag inte. Varför åt du från mitt påskgodis? Vadå? Skålen står ju här. Skulle jag inte ha tagit dem? Nej, det skulle du inte ha gjort. Du skulle inte ha tagit mitt påskgodis. Thank you.